En bra innovation uppfyller ett verkligt behov. Den andra aspekten av en bra innovation är att den är framgångsrik. Någonting som tillför nytta och jag tycker om att använda, det blir alltid en framgång. Så enkelt det är. Robotalen är en organisation som har till syfte att främja robotik i samhället. Vi kan hjälpa i många olika faser i entreprenörens resa från idé till att se till att den produkten man vill utveckla verkligen gör nytta på rätt sätt. Här fanns personer som såg väldigt tidigt, väldigt snabbt. En idé som var värt att ta vara på och stötta. Så det är en prototyp du kommer få prova. Om vi gör bedömningen att det finns en möjlighet att den här idén eller den här lösningen skulle kunna vara efterfrågad. Då säger vi så här, ja men vad bra. Låt oss inleda ett samarbete. Och sen har de varit med i de olika stegen. Alltså, vi började extremt enkelt. Vi åkte till IKEA och så köpte vi en enkel diskbalja för att stoppa fötterna i. Vi åkte till Små Myrorna för att köpa en kontorstol. Alltså väldigt enkla, men det var tillräckligt bra för att bygga en väldigt enkel mock-up. Vi kan hjälpa till med affärsutveckling och coachning. Vi kan hjälpa till med att utföra tester och verifiering. Att ta fram en fysisk prototyp som bevisar att konceptet fungerar. Vi har ju innovationsrådgivning på Robotalen. Vi har en person som är dedikerad bara att jobba med hur man kan få finansiering för sina produkter och hur man kan få ut dem på marknaden. Men sen har vi också ett väldigt stort nätverk utav experter, slutanvändare, testbäddar och andra personer som kan hjälpa till i den här processen. Så att vi kan i stort sett skräddarsy ett team till de flesta entreprenörerna i olika faser. Och det är inte så många andra som kan. Robotdalen är ju det bästa sättet att få den kunskap som finns inom akademin samtidigt som de har fokus på implementering i praktisk verksamhet. Teknik ska aldrig ta hand om människor, utan teknik ska se till att vi kan förbli självständiga så länge som möjligt och ta hand om varandra. Det är liksom det som vi jobbar efter. Det är en enorm belöning att kunna känna att du själv kan skapa något som andra har glädje av.